kafé-rulle. Sprang över gränder och gator och torg. Skrek, här kommer jag i Göteborg. Det var otäckt värre när lyckan blev till sorgen. Oj, oj, oj. Jag blev nedsprutad på andra långgatan. Jag fick en dusch och jag sa upp. Men han som gjorde det försvann in i en pornografibutik. Så jag fick inte chans att ta reda på vad han hette, vad han hade för personnummer, om hans fru knarkade när hon var yngre eller vart han bor. Jag ringde min polare strax därpå. Han undrade varför jag dröjde så. Han var taggad och redo för en vårrulle på en p-rulle. Jo, jag var på väg in i din tambur. Med mig inte förklara hur. Men plötsligt blev jag träffad av en skur. Ja, jag blev nedsprutad på andra långbatan. Jag fick en dusch och jag sa upp. Men han som gjorde det försvann i en pornografibutik. Så jag fick inte chans att ta reda på vad han hette, vad han hade för personnummer, om hans fru knarkade när hon var yngre eller vart han bor. Toaletten och skrek så jag skit. Min polare sa välkommen till mig. Men nu drar vi på en rulle, syster Gunnbritts hemlighet. Jag sa, gör du det, då ska jag döda dig. För jag blev nedsprutad på andra långgatan. Jag fick en dusch och jag sa usch. Men han som gjorde det försvann i en pornografibutik. Så jag fick inte chans att ta reda på vad han hette, vad han hade för personnummer, om hans fru knarkade när hon var yngre eller vart han bor.